Okej, Daniel Gylander, hemma hos Jento, vad händer? Tjo! Gör som jag säger, det är bättre. Råd! Åk med mig, bara sätt dig på! Passa skydda, sätt dig på mitt bästa ord! Det är nu spillet tog oss i Skellefteå! Efter då, det dog efter jag åt massa burgers då. Jag var hungrig då, jag är hungrig nu. Jag står underfrån, underfrån, skuggor i dån. Det går på en låt som vi alla sjunger på. Bevisen kommer nu och det kommer fan hålla i 100 år. Chilla hemma, ringer på min telefon. Hej, vill du käka burgare? Vill du spotta nå? Hej, jag linkar upp med boys upp och bastard burgers. Inom newsbil, det blir blastad murder. Vem är jag och säga nej? Jag är under road och grön stad i stad. Ett tag far tills jag kommer hem. Du hittar mig med flott i burgare. Och en stol på min spetsa burger står jag. Svär, den är god kompis. Jag träffar med husen när jag halkar innan gruset av. Tornet fick jag rusa länge. Jag hade varit frusen, men det får